Varför är hon så sur? Varför går hon i mål och inte i dur? Kom igen lilla stumpan och var lite glad. Du har ju fått blommor och en låda choklad. Ställa några sluta Anna, sen kan du inte stanna. Vi behöver dig, vi brukar dig, säg inte nej. Du är så jävla special, du är det bästa brudet som vi mött. Charlie.